Vilka heta hörlurar du har! Tack, det är Simons. Jag har snott dem. Har du snott dem? Ja. Han kommer se den nu. Ja. Hej! Hey. Och välkomna till Jasp Gamer. Nej, Jasp. Jasp. Mm-hmm. Ja. Nu är vi tillbaka igen. Nu är vi tillbaka igen. Ja! Nu ska vi ut och ha lite äventyr här med Petson och Findus i trädgårdslandet. Ja, vi fortsätter vår lilla serie. Vi körde ju snickarboden. Ja. Snickarboden. Som hela tiden kraschade. Ja, precis. Men så jag tror det här ska vara lite mindre krasch på den här faktiskt. Jag hoppas. För jag läste lite på forum angående snickarboden och den är tydligen ganska känd för att krascha ganska mycket. Så att... inte under posten det ser ut där inne. Men nu är det trädgården som gäller. Yeah! Petson Findus i trädgården. Här kan du välja vilket djur du vill ska spara dina vinster. Varför finns det ingen tjej med stor rumpa för? Därför det är sexistiskt. Jag vill ha det! Kaninen! Jag sparar. Här på Petsons gård finns det massor av saker att leka med. Klicka dit du vill att jag ska gå. Jaha, okej. Okay. Fan, bara rakt. En rolig grej. Du kommer ju ihåg hur det var i förra spelet att man bara fick vara i snickarboden. Mm-hmm. Och inte i huset. Nej. Och inte i trädgården, bara i snickarboden. Nej, ja. Här får man bara vara i trädgården. Du får inte vara i huset och du får inte vara i snickarboden. Du får bara vara i trädgården? Du får bara vara i trädgården. Det är ungefär som en sommardag när dina föräldrar säger till dig, kan du hjälpa till i trädgårdslandet? Du säger nej, jag vill inte hjälpa till. Och så får du aldrig gå in mer. Typ. Inte för att det har hänt mig, men... Alltså, det har hänt mig. Ja, ah, okej. Okay. Det är tragiskt. Ja, jag förstår. Ja, vad dåliga minnen. Det är okej, okay, Jonathan. Det är okej. Okay. Jag är Petson. Jag finnes. Jag bara spiskar mig hela tiden. Ja, oh, kinky. Oj, oj, oj. Jag skulle ju rensa ogräs idag. Men det har jag då ingen lust med. Kan inte du springa iväg och leta efter trädgårdsmästaren åt mig medan jag vilar? Nej, vet du vad? Trädgårdsmästaren ofinns ju. Det har du sagt själv. Ja, visst ja. Men Findus, du kanske skulle vilja ta hand om trädgårdslandet idag. Ja, vad kul! Men ja, jag, vad kul! Det finns en fin odlingsbok i skjulet. Titta i den. Mm-hmm. Vad fan, nu ligger han här. Men vänta lite, nu ska jag kolla här. Vänta lite. Vad fan, nu är han där. Vänta lite. Han är trollkarl. Vi ska till skjulet. Så att det här är fan inte skjulet. Vad är det här? Petson, vad ska vi göra här för något? Hejsan, hejsan. Nu ska du hjälpa lilla Milla att ta sig fram till sin farmor. Utan att bli stoppad av de hemska sniglarna. Ja, lycka till. Nej! Heja Milla! Vänta, va? Hur fan ska det här gå till? Precis. Vad är det här ens? Du ska hjälpa lilla Mira. Ja. 4, 5, 1, va? Vad händer om du tar 4? Om jag tar... Ja, vänta. Ta 5 och trycker på plus. 1. Plus. Och trycker på den. Vad händer då? Nej. Vänta om jag trycker plus. Nej, man använder inte tempoordet i det här spelet. Nej, men vad fan är det för skit då? Det blir vi uppätna. Oj. A lot of boring math later. Nu, okej, man ska trycka D-punkten hon ska till. Ja, men för helvete. Aha. Nu måste vi få ett tal som blir 13. Alltså. Ja, nu är vi fan fucked. Vänta, vi gör så här. Ta 6an. Tryck på 6. Och så trycker du dit för snigeln är på väg. Så. Det här blir lättare. Okej, okay. Fan alltså. Varför är vi tvungna att ta den vägen? För att snigen kommer ju. 4 plus 4. Vänta, kom igen nu. Okej. Okay. Fan vad jobbigt det här var. 6. Ja, 6 bara rakt upp och ner. Alltså fan... det här var stressigt. Ja, stryk. Han kommer fan äta upp oss. 16, 7. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Det går inte, vi jo, fuck. Jo, det går, det är alla. Okej, okay, plus upp allihopa då. Åh, oh. 5, 6, 7, 8. Va? Ja, vi får gå tillbaka då. Nej, nu poppar upp lite fler. Där är den nya. Ja, ta den. Jaha. Jag tänkte att du ska man vara, är det en gren man ska gå in i henne också då? Eller? Nej, men en guldvinst. Jag tänkte att det fortsatt.
Det här är nog riktigt prilligt. Här är prillen. Högsta hönset som står för gödseljärn på pizzasmål. Jajamän. Nu gäller det att samla ihop gödsel till växterna. Men jag säger bara... Se upp! Så du ska alltså fånga... Bajs eller ägg. Men vi säger att det är bajs. Det är mycket roligare. Det är nog bajs. Och du missade. Jävla noob! Fan vad äckligt. Nattigt. Måste du inte ta så hårt med bajs här då? Du ska nog ducka då. När man reser bajs eller så här, när man blir lite hård i magen, då måste man ta i och då kommer skiten och bara... Men ska jag få upp till en stor jävla kompost alltså? Typ. Vad fan? Snyggt. Fågelskit ska man ju absolut inte ta i. Det brukar jag äta till frukost. Fågelskit. Mm-hmm. Ja, löjken hög. Så ska det se ut. Jag känner att mitt liv är komplett. Med fågelbajs. Ja. Fucking älskar fågelbajs. Potatislandet, I guess. Finns det säkert något kul? Åh, det här kommer jag fan ihåg. Ska vi sätta potatis åt dig? En potatis får hoppa över en annan om det finns plats att landa på den andra sidan. Klicka på den potatis du vill ska hoppa och sen var den ska landa. Och det gäller att få bara en potatis kvar. Mm. Lycka till! Jag kan köra. Jag kommer ihåg det. Grejen är att det här är ju baserat på ett brädspel som finns. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Något sånt skitgammalt. Du ska ta en potatis och ska du hoppa över en potatis tills alla har försvunnit utom en. Du ser ju när jag trycker på en potatis så visar den ju bara att här, du kan antingen hoppa ditåt eller hoppa ditåt. Nej. Och sen blir det ju... Du ska trycka ner de andra potatisarna. Ja. Där var det sluthoppat. En gång till. Ja. Fan, hur blir det då? Så jävla länge sedan. Jag kommer ihåg att jag satt med det här tills jag hade lärt mig hur man skulle göra med allihopa, typ. Jag var sån jävla nörd. Nej. Har du det nu? Helvete vad bra jag är. Jag kom fan på det. Yes. Du är sån jävla nörd. Fan vad skillad jag är. Bravo. Det där gjorde du bra. Åh, vänta. Den här kommer jag fan också ihåg. Ja, kör en gång du. Fan. Min tur. Vi turas om. Fan, du kommer bara klara det. Ska jag inte få köra den igen? Vi får se. Du. Ja, jag är fucked. Jag fick två potatisar kvar. Ja, nej, det var fel. Nej. Fan. Vad är det för jävla bajsspel? Jo. Yes, jag fucking klarar det. Du är sån jävla nörd. Vad hamnar fan i mitten också? Jävla nörd. Ah! Är det en till? Det är en till. Är du fucking rolig eller? Du ser det här. Lite. Ja, här har du. Vad fan? Vet du hur jävla länge jag satt med den här skiten när jag var liten? Jävlar i helvetet. Den här kommer jag inte klara av. Det är din tur förresten. Nej. Fan! Skitsamma. Ska jag köra en gång eller ska jag försöker ju använda mina hjärnkällor till något gott. Ska vi köra? Och så funkar det inte. Jag kan köra en snabbis. Sen skiter vi det här. Jag kommer inte heller rida ut det, tror jag. Jag tror att man ska göra så här. Så. En gång till. Ja, jag fuckade fan upp det direkt. Ja, vi skiter i det här. Har du fuckat upp det direkt? Ja, jag fuckade upp det. Jag gjorde så att alla fastnade. Ja, där har vi skjulet. Det är skjulet. Det här är Petsons trädgård. Ish. Här finns odlingsboken. Där du kan få hjälp med odlingen. På stora redskapsväggen. Kan du hålla ordning på dina redskap? Jaha. Jag gillar att vi inte har ett enda fucking redskap. Dina andra. Det här kommer jag ihåg. Först ska vi ta bort allt ogräs. Chop. Så. Fan vad jobbigt. Nej. Vattna. Just det. Den är tom. Och det är för att den inte är full. Då måste vi gå in och göra det minispelet. Varsågod Jonathan. Det här kommer du gilla. Vad fan är det här? Du ska skjuta vatten ner. Det kommer jättestora trollsländor med flygplansvingar. Och så ska du skjuta ner vatten där. Ja, precis. Fan. Ja! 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 Nice. Ja! Du är med skills. Vad svårt det här var. Så ska inte vara såna. Jag tyckte det var jättesvårt när jag var liten. Nu sköter fan på
Hur fan vinklar man ens? Ja, men du får ju skjuta lite försiktigt. Nu, det här kan du bara köra på. Varför släpper inte bara trollstränderna vattnet i dunken? Varför ska vi skjuta? Jag undrar med. Varför är det trollsländer? Bra! Vattentunnan är full. Nu räcker det. Ja, precis. För det är sådär man fyller på vattentunnan hemma. Ja. Du skjuter ner trollsländer som har vattenballonger. Precis. Nu är vi färdiga. Ja, men vad händer om man fortsätter skjuta ner dem då? Vatten fortsätter vara full. Vart fan har vi frön och skit? Man måste ju lägga frön innan man vattnar. Ja, det här kommer jag ihåg. Man kan göra egna plantor. Som blir jättefina. Vart är den? Typ där den här. Där har du stammen, ja. Men kan man göra så här? Du kan göra precis vad du vill göra. Ah. Alltså, vad fan är det där? Jonathan? Vad är det där? Inget. Så vadå inget? Jag tror man samlar på sig typ växter i något spel. Eller frön menar jag. Men vilket... Med den här... Vad är det? Xylofonen? Den där? Klev den. Så där funkar fan inte en grammofon. Vänta, den låten du pratade om förut. Vem är det som har grävt i Petssons land? Grävt i Petssons land. Oh my god. Åh nej. Vad är det här för ena? Det här är små mucklor som behöver hjälp med att hitta hem. Om du lyssnar noga och håller ordning på väderstrecket. Gillar de svenska flaggorna överallt? Bra. Ja. Lycka till. Det här är typ jobbigt för att de ska beskriva, man ska placera ut vart de bor någonstans. Jag bor nära ett hus med skorsten. Han bor nära ett hus med skorsten. Så det är tre stycken. Alla... Jag bor sydost om en figur med något på huvudet. Ha. Sydost, så jag sydost. Här har du sydost. Hus med en röd dörr. Med en röd dörr, så han bor antingen i den. Han bor fan längst ner tror jag. Jag bor men då, i ett de två. Hus med flaggstång. Den? Mhm. Ja, ja. What the fuck? Var det så jävla enkelt? För han sa att han bodde närmare den med två ben. Ja, vi fick frön. Kolla. Det får du en vinst. För han sa att han den blåa jävla grisen sa att han bodde närmare den med två ben. Ja. Och den hinken är inte närmare utan det då blir närmare med den andra. Thousands of tears later. Det där finns ingen flaggstång. Men vad händer om jag bara sätter den där nu? Nej, vi har inte hittat hem. Prova igen. Nej, vi skiter i det här. Jag orkar inte med det. Ja, skiter i det här. Faktiskt. Vi klarade... Hejdå allihopa. Vi klarade två nivåer. Vi kan fan vara lite stolt. Du, tryck på busken där längst ner. Där har du ett spel. Vad är det? Ett spel. Är det racingspel eller? Lillan och de andra hönorna försöker rymma från hönsgården och smaska masker i potatislandet. Hjälp dem så inte Petsson upptäcker dem. När tre hönor klarar sig över så får du en vinst. Ja, han kommer, ska gömma dig i buskarna. Spring framåt, spring framåt. Det där är åt fel håll. Där. Nej, du. Så lätt lurar du inte Petsson inte. Min tur. Nej, här du. Så lätt lurar du inte Petsson nu. Så här ska det gå till. Värsta radan är han alltså. Ja, han sitter ju med en kikare. Har du sånt där äggen eller? Nej, jag ska till potatislandet. Kanske hinner. Ja, jag hinner. Tada! Nej. Ja, men vad fan! Ja, du får vara en chans till. Buskjävel. Jo. Tycker inte jag. År av erfarenhet. Av hundspringning. Japp. God. Titta, fick en kruka. Vad bra. Och en kruka. Kan inte gå och köpa på Ica för 10 spänn. Det här kommer du gilla. Varsågod. Hey, vad fan Emma. Är det där? Vad gör du här? Jag har lagt ägg i hålarna.
Ska jag förklara vad som händer? Ja, jättegärna. Hon har lagt ägg överallt på det här stället och du ska hitta alla de äggen innan tiden går ut. Ja, men vad? Ja, men det är kul. Det är jättekul. Oj, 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 oj. Men jag måste varna, ibland så kommer det fram typ ett monster och äter upp äggen. Eller typ någonting. Fan, jag tror de är jävla svala. Hur många ägg som man samlar då? Är det den? Det är den, ja. Nu krossar han alla dina ägg. Det är helt random vart han är någonstans. Så det är ren jävla tur. Fan! Hur fan har du tänkt barnen ska klara det om inte ens jag gör det? Ah, fuck. Ja, ja, vi fattar. Vad är det för jävla kaka också, en sån röra. Här finns inga ägg. Tänk om du borde se verkligheten. Du går ut till hönsgården. Och så ska du hämta dina ägg på morgonen. Och bara, nej, vi har inga ägg kvar. Monstret har ätit upp dem. Oj, oj, en sån pannkaka. Försök igen. Vill du prova eller ska vi skita i det här? Skit i det här spelet. Jag får bara dampa. Den är för snäv. Är den för snäv? Såja. Åh, han kan. Så vi ser här om... Den är för snäv. Den är för snäv. Men... Den är för snäv. Kurviga saker. Den är för snäv. Den är för snäv. Men... Och sen kommer det typ... Den är för snäv. Ja. Den är för snäv. Är det den då? Den nej. Den är för snäv. Nej. Den är för snäv. Håll käften. Nu kanske du är något på spåren. Fast den är för snäv. Det är jag säker på att det inte är. Den är för snäv. Vill du spara sista banan innan du slutar? Ja. Det kan vara kul att ha. I framtiden visst kan vara. Jonathans mästerverk. Allting alltså. Nej. För evigt. Ja, vänta. Ja, du måste använda påtspaden, ja, just det. Ta den till växterna, så. Och så planterar skiten. Och så tar den. Och så. Och så vattnar skiten. Nu är det bara att vänta. Nu är det bara att vänta. Rakt fram, sväng vänster och höger. Du ska ta dig till rosen innan den andra, eller? Ja, det är ett race. Och nu tar du höger. Skulle du tatt där? Men för... Min tur. Nej. Men man måste ju... Vi skulle turas om, det sa vi. Ja, men du vet inte vad du ska göra. Jag visste inte vad jag skulle göra. Fan, vad duktig du var då. Varsågod. Tack. Som barn var det här jävligt svårt. Jag tror aldrig jag pallade att göra den här faktiskt, om jag ska vara ärlig. Vad var ens poängen med de här spelarna? Koordination, matematik, växter och sånt. Vi har pilbåge. Det är en såg. Kan du förköra? Nej, jag är inte bra på det här då. Jo, nej. Du kunde ju uppenbarligen. Nej, det kan jag inte. Vänta lite nu. Ska ta macka. Fortsätt du. Jaha, ja, du ska gå och lämna mig. Ja, och då kan du hämta... Det här jävla skitspelet. Ja, då kan du hämta min dryck. Falcon du ska ha. Nej. Det finns inget annat där. Det är den där blåa burken. Ja, som namnet inte får anges från. Så, för fan. Fan vad diskret. Vad roligt. Det här är ju det mest fasansfulla spelet som någonsin har släppts. Falcon pussade. Ja, oh, vad gulligt. Vad trodde du och jag skulle göra nu? Vad är det här? Det är för fan copyright på det. Av hela honungskakan. Grattis. Quack, quack. Nämen, en guld. Vad gulligt. Grattis. Vill du prova? Det är fy fan. Jag kan testa.
Nej, nu försvinner. Nej. Jo, nu, du har frånsagt dig. Ja, men jag kan ju ångra mig. Nej. Ja. Din mamma kan ångra sig. Du kan få göra den sista. Den absolut svåraste också. Japp. Nej, men en guldvinst. Så, vill du göra den sista? Ja, nej men vad roligt. Ja, varsågod, kör hårt. Ja, jag tänkte efteråt så ska vi käka lite kräftor och räkor som efterrätt till detta. Nej, tack. Underbara umgänge. Jag skulle kunna tänka mig en prinsesstårta. Så. Så. Åh, fuck me. Alltså, vad är det för jävla spel? Vi klarar ju, Anton. Vi klarar alla nivåerna. Yay! Du har vunnit guldgrodorna. Nu får vi belöning. Ja! Ja, tagga. På varje lapp finns en bokstav som sparas i bokstavsrutorna och en utklippt formbit som syns i ramen. Där finns också ett vägvisningsord. Klicka på Findus om du har glömt vart du ska gå. Klicka och dra formen dit du tror att den passar. Den fastnar överallt. Du kan vända och vrida på formen om du vill. Ja, vi måste passa in den biten någonstans runt omkring här. Ja, vi ska till potatislandet. Det finns en hemlig nedgång till underjorden någonstans. Där ska den vara. Vad spännande! Ja, som i apa. Bänken. Ja, då är vi hitåt. Titta! Ja, oh. Hönsgården. Men vadå, kommer det finnas en secret nedgång till hus med Resident Evil eller? Typ. Ja, ja. Just det. Vad trevligt. Husvattentunnan. Jag ser inte riktigt vad de går efter. Titta! Åh, titta, tagga! Oh my god. A secret passage. Jag som vaktar. Sätt ihop ett bra lösenord så släpper jag in dig. Jag vet fan. Soffa. Ja, det är fan soffa. Soffa. Just det. Varsågoda och stig på. Här får du en ryggsäck där du kan samla allt du hittar. Tänk om det finns en trädgårdsmästare i alla fall. Här har du en ryggsäck där du kan samla allt du finner. Vad creepy är det? Japp. Är det så dungeon crawler? Ja, där har vi nyckeln. Ja. Här kommer du inte in om jag inte får något godis. Ja, vi måste hitta godis, ja. Här kommer du inte in om inte jag får en godis. Där alltså. Ligger det fan godis. Tack, tack. Du är snäll. Kommer du ihåg vad du sa? Hur kommer du ihåg när jag lägger till honom igen? För att det var ju där vi gick. Ja, det här kommer vi, sånt här känner vi igen. När man ska bygga grejer. Mm-hmm. Kan den här korven vara till någonting kanske? Aha! Stort jävla ägg. Här kommer du inte in om jag inte får en kopp kaffe. Så. Vad fan? Vad fan ska vi hitta en kopp kaffe här nere? Här kommer du inte in om inte jag får min porrtidning. Tagga, nyckeln passade. Där har vi kaffet! Vad fan? Vem har ställt en, vem är det som har ställt en kopp kaffe bakom en jävla nyckel, bakom en låda som har ett nyckellås som ser för jävligt ut? Det var härifrån vi kom. Någon som går personligen ner till en kopp, ställer in en kopp kaffe varje morgon typ. Det var precis rätt. Nu är dörren alltid öppen för dig. Det krävdes ju inte mycket. Man måste muta dem för att man ska... Oj, jävlar. Ja. Vad är detta nu då? Den ska vara där. Den här ska... Vi är fortfarande kvar korven, är det? Ja, vi fick väl behålla den. Och den så. Är du säker på det? Ja, 100%. Ja, nu kan jag öppna. Ja, nu kan jag öppna. Här kommer du inte in om du inte letar upp min nalle. Den har vi där. Tack, tack. Du är snäll. Oha. Nu är dörren ja, med skills. Tack, tack. Du är snäll. Nu kommer du förbi. Du är så snäll, Anders. Fan, funkar det här? Du är så snäll. Anders, vad fan är du på med? Jag tänker.
Den fylls upp. Tjo. Så. Vad är det frågan om, va? Hur vågar du väcka mig? Vad är det frågan om? Hur vågar du väcka mig? Det här är, jag kommer ihåg att jag klarade aldrig ut det här, tror jag, om jag minns rätt. Gjorde du aldrig det? Nej, jag tror inte. Jag kom aldrig till slutet på tunneln. Här kommer du inte in om jag inte får något att äta. Du kan få ett bit. Nej, jag vill ha en smörgås. Det ska vara en smörgås. Där har vi ett låda. Där kanske vi hittar en macka. Nej. Nej. Men det var vi där. Nej, passar inte. Uh-huh. Det var en av de tidigare nycklarna. Den kanske. Ja. Macka! Herregud. Här har du. Det var precis rätt. Nu är dörren alltid öppen för dig. Hör du, Jonathan? Den är öppen för mig, men inte för dig. Så. Vakten borde så... Ge mig fart. Ja, jag ger dig fart, för fan. Nej, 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 sluta! Ja, jag öppnar! Vad allvarligt det blir. Vänta lite nu. Grulk! Vi får se vad jag hittar den här gången. Spelbox. Spelbox. Fan, kul. Här kommer du inte in om du inte kan gissa mitt namn. Kan det vara Grulk? Det var precis rätt. Nu är dörren alltid. Fan, vilket fult jävla namn. Här har vi det. Vad är det här? Jag kommer aldrig längre än så här. För att... Vad är det här då? Du ska sätta bjällorna i samma ordning som den här speldosan spelar. Jag fick aldrig till det. Vänta lite, låt mig... Ja, varsågod. Du ska placera dem här. Vadå? Du... Jag är antagligen tondöv, antagligen därför jag inte... Där. Den liten. Det måste vara rätt melodi. Du var sjukt nära faktiskt. Jag var en ringklocka från. Ja. Närmare än vad jag någonsin kommit. Här har jag aldrig varit, nu jävlar. Här kommer du inte in om jag inte får en pepparkaka. Men vad fan? En pepparkaka. Hur fan jag har pepparkaka nu? Jag med. Där är det. Där har vi någonting. 179, det är något framtida. Ta den. Jag har 179. Det går inte att ta den, varför går inte att ta den? Det ska finnas ett lås, tror jag. 179, kom ihåg det. Mm. Det var precis rätt. Nu är dörren alltid... Nu har vi en smörgås också. Ja, det är för att vi blir hungriga. Jag tänkte om det behövs för de här. What the fuck? Det här vi ska komma ihåg vilka siffror var. Vad var det? 173? 179. 179. Vänta. Men varför trycker du? Okej. Här måste man tänka till. Så när han slår till så ändras de andra också. Okej, vänta, jag vet. Jag har en idé. Får jag prova? Det måste ju vara så att när han slår de gångerna. Ja, den här ska stå på 0. Och här ska stå på 6. Eller vänta, han måste stå på 8 först. 0. Och det här ska ju då sätter jag den här på 6. Och när han slår så blir det 1, 7, 9. Det var fel nummer, eller hur? Det var inte det. Var det inte 1, 7, 3 eller någonting? Fan var det då? Jag är säker på att 1, 7, 9. Där har vi. 8, 9, 2. Vi var fan åt helvete. Men är det inte så att de ändrar då? Nej, det tror jag inte. Jag är rätt säker på att det var 7-9 det, alltså. Vi kan se det i... Ja, vi kan kolla det i footage sen. Och så den sista.
Yes! We fucking did it. Trädgårdsmästaren finns inte här. Men om du ger mig något fint, då kan du få leta här ändå. Här finns kanske något du behöver. Vad fan sa han? Trädgårdsmästaren finns inte här, men om du frågar mig fint så kan du få leta ändå. Om du ger mig något fint. Om du ger honom något fint, som vad då? Genom halsbandet. Ska du befria trädgårdsmästaren så måste du ha den här ratten med dig in. Och den här lappen. Gå tyst, annars vaknar vakten. Ja, nu fick vi en lapp. Vad djupt då? Den fick vi nog när vi gick in. Okej, okay, man ska leda igenom den tyst genom alltihopa. Utan att nudda väggarna. Okej. Okay. Okej, okay, det här är proffs på. Vem försöker smita förbi mig? Förstå, va? Ja, hoppar jag. Ja, man, den kan man inte gå emot alltså. Åh, helvete. Ja, jag förstår att det här är... Okej. Åh! Fuck! Det där gjorde inte jag. Nej, jag vet. Den kukar ibland. Får jag prova en gång? Här, ja, det här. Här är ju ta det lugnt som fuck nu alltså. Tight. Jag får fan ont i magen. Det är bara musen som kan kuka. Vänta, man ser ju ingenting. Nej, väskjäveln är i vägen. Men ja, vi får lita på att det är lite utrymme där. Upp. Det är verkligen tajt alltså. Ja. Igen. Jaha, spaken bestämmer bara vilken del du kommer till. Okej. Okay. Du ska ha mask, ska det vara. Ja. Yes. Sluta gnissla. Det där trädgård... Jag glömde säga att du måste olja hjulen också. Jag tror att min syster... Vad damm! Måste vi göra om allt från början? Man måste olja hjulen. Det är där man ska olja. Men du, vi måste ta en paus för att minneskortet är fullt. Så vi tar en break där. Nu jävlar, nu har vi oljat skiten. Ja, han vaknade inte. Då ska vi bara... göra pusslet. Ja. Det där är alltså trädgårdsmästaren. Han ser ut som Petsson av någon jävla anledning. Det är fan inte dåligt gjort alltså. Nej, vi är fan skildade. Nej, men alltså själva spelet tänkte jag typ så här. Det är... ja, du menar så. Väldigt så här komplicerat. Ja, den har ett visst djup i sig. Djup i sig kan vi säga. Nu. Äntligen! Tack för att du hittade mig. Det var skönt att bli hel igen. Nu ska jag hjälpa dig att sköta trädgårdslandet. Kom så går vi. Vadå, blir inte han väckt typ när han kommer där då? Tydligen inte. Så han sköter det åt oss nu eller vadå? Jävlar hur mycket trädgård det blir. Ja, de har vuxit. I ett höj ska det vara klart. Jävlar, han gör fan allting åt den. I ett höj ska det vara klart. Tagga. Fan vad soft. Vattnar han det också eller? Ja, han vattnar också. Man behöver inte göra någonting. Fy fan vad nice. Ska det vara klart. Fan vad, ja, det är, då är det jävligt tillfredsställande att ha letat efter honom. Så där ja. Nu kanske är det därför klart. Det är så svårt. För att det blir som en sån här premium sak ja. Typ när du väl lyckas. Fan vad nice. Ja men vad nice, då har vi klarat den svåra biten. Nu är det bara hitta fler växter och skit. Men det kan vi ju kanske hoppa över. Vi har ju spelat ganska mycket nu. Vi har spelat in typ 3 timmar. Jag tycker ändå att jag tycker det räknas som att man har klarat spelet när man har hittat trädgårdsmästaren. För det finns ju väl det enda du kan få mer nu. Mm. Det är väl typ frön och allt sånt där från olika täv. Ja, du kan få tag i alla verktyg, få tag i frön och plantera dem och så vänta, ja, man får ju sitta och vänta på att skiten växer. Precis. Det tar ett par dagar också för den utgår från datorns klocka och grejer. Ja, men precis. Det är ju ett flera dagars spel typ. Nej, men jag tycker vi är klara. Ja, jag tycker vi känner också. Vi har ändå klarat någonting som jag faktiskt inte klarade när jag var liten. Så det känns jävligt bra faktiskt. Ja, jag hade inte spelat när jag var liten. Min barndom är äntligen fulfilled. Ja, det var allt för den här gången.
Så nästa gång då? Ja, i Petson 3 kanske. Ja. Vi får väl se. Vi hörs. Ha det gott nu. Ja, hej då.